Sveriges sämst bevarade hemlighet, programledare för Melodifestivalen 2024, Carina Berg. Carina Berg, programledare för Melodifestivalen 2024. Jag kör den klassiska frågan, hur känns det? Ja, men det känns så himla bra och det är så roligt nu att kunna babbla helt fritt om det här. Ja, men jag är så glad, jag har ju jobbat på redaktionen ett tag nu och det är 100 pers som jobbar där och det är så himla stor apparat och jag är helt så här överväldigad. Jag bara går och är helt lycklig om dagarna. Men hur har det varit att hålla det här hemligt? Jag vet att du tycker om att prata mycket. Ja. Har du kunnat hålla det hemligt? Nej, men jag har väl inte haft något problem med hemlisen. Det är väl ni som har haft problem med hemlisen. Vad tänkte du när vi skrev om det avslöjande? Ja, men det var ju lite... Då ringde jag faktiskt till min chef och var så här: hur gör vi nu? Nej, vi håller på det. Jag bara, okej, okay, ja, ja. Så grannar har ropat, grattis till Mello! Och jag är bara, va? Kan du berätta lite vad tittarna kan vänta sig? Hur kommer du vara som programledare? Alltså jag har ju nu jobbat som programledare ett tag så att jag tror om man har tittat på mina program så det kommer inte bli att jag är någon vidare värst ny människa. Men jag ska bara försöka få alla att ha så himla härligt och trevligt och roligt som möjligt och liksom vuxna som yngre. Det ska vara tryggt och roligt att titta på det här. Så bara, jag ska försöka få alla att bara vilja hänga med. Du, programledare för Melodifestivalen, har du väntat på den här frågan länge? Nej, men egentligen inte. Och hade jag fått den för liksom 5-10 år sedan så är det osäkert om jag hade vågat säga ja. För att jag har jättestor respekt för det här projektet och det är enormt. Och så här. Men nu känner jag mig ju verkligen som att jag har nått varför inte åldern. Och jag känner också så här, lite liksom, jag har 20 år att luta mig mot nu som programledare. Så det känns än så länge jättetryggt och roligt. Finns det någonting som du är nervös över? Oh, det finns så mycket saker jag är nervös över. Jag ska kliva ur min comfort zone på mer än ett sätt på den där scenen kan jag säga. Men det är också dags att göra det om man är 46 år. På vilket sätt då? Nu måste du berätta. Nej, men jag vet inte riktigt ännu vad som kommer hända. Alltså, det pratas liksom om eld och linor. Och... Nej, alltså det här är... Jag vet inte, jag känner mig lite yr över alla förslag som just nu är på bordet. Men jag kommer säga ja bara. De pratade lite innan här, sång och dans. Mm, blir det någon sång och dans från dig? Jag har ju fått blodad tand på show när jag och Gynning har varit ute och turnerat. Så att jag känner att jag kommer absolut propsa på något litet sång och dans. En liten sång och danssituation. Liksom utifrån min nivå. Blir det någon sång till Björn Gustafsson kanske? Alltså det blir ju någon sång. Men till vem och på vilket sätt? Det får du se när du ser programmet. Kommer Björn Gustafsson dyka upp? Det är frågan alla ställer sig. Nej, men jag har ju mitt färdiga politikersvar på det. Vill du ha det eller? Nej, helst ett annat svar. Nej, men jag har bara ett. Ja, då får det bli det. Ja, och då är det här. Att den eller de som kommer att dyka upp på scenen och förgylla den här tillställningen bredvid mig, det är en överraskning och det får man se när man ser programmet. Vem eller vilka det blir. Då ser vi fram emot det, Carina Berg. Stort lycka till! Tack snälla!